Den här är lättare åt andra hållet. Det är bara att försöka, Axel. Distans med teknik. Kör upp Bånsjön. Mycket fina stigar. Jätteroligt. Idag blir det fika också kanske. Kanske en semla. Men nu är det bara en paus. På Isgatan. Fast vi ska ut i skogen. Släpdrag. Och tror jag, men vi ser lite sol där borta. På väg till lokala cykelhandlaren. Och ska lämna in en cykel. Ligger här bak i bilen. En gammal 26-tummare. Som funnits i familjen. Som, ja, det är Ludvigs gamla tävlingscykel. Som behöver justeras med lite bromsar och lite växlar. Så han kan ha den och cykla till och från jobbet med. Lite fin för det kanske, men samtidigt den är det 26 tummar och den är många år gammal. Så att, men jag ska samtidigt också kolla, jag har en annan cykel som står på cykeltjänst som är min lokala cykelbutik. Att, vad vi ska göra med min Monster Gravel som jag behöver skifta växelsystem på. Jag har haft ett Red 22, alltså första editionen av SRAMs 11-delade. Eller ja, det var ju 11 delar för det var ju 2-delat fram. Ja, som jag sen gjorde singelklingar utav. De hade nog problem med bussningarna i de där för länge sedan och så kunde man byta ut dem. Men nu har jag kört med det här under vintrar och allting på min vintercykel. Så det är utslitet helt enkelt. Och det gick inte att hitta sig reservdelar så vi kommer behöva byta ut det. Så jag ska kolla nu hur vi går vidare. Den har stått där ett bra tag nu faktiskt. Jag vill få ut den för den är riktigt rolig att cykla på. Träningshelgen var som sagt var superbra. Fick in ett riktigt grymt mountainbike-pass som var så jävla jobbigt. Jag var riktigt trött när jag kom hem faktiskt. Sen så stack jag ut och körde ett landsvägspass tillsammans med Niklas på söndagen. Han körde dubbfritt, det gjorde inte jag. Så jag fick slita lite extra. En liten punka. Hoppade upp på en trottoarkant och slog i bakfälgen. Det var ju klantigt. Så att det var ju en snakebite där. När man är ute och cyklar och hoppar upp på en trottoarkant, se till så att bakhjulet inte slår i trottoarkanten. Dagens visdomsord 2. När du har tagit med dig slang och pump och kör med vinterdäck, glöm inte däckavtagare. Inte så lätt att få av däcket när man inte har däckavtagare, när man de här jäkla däcken sitter som berg. I alla fall lite sol. Ja, vad så gör man inte nu. Vi kollar med en granne här om de kanske har något däckjärn eller om de har något skruvmejsel eller någonting så vi kommer hem. Veckans andra distanstur i alla fall. Hoppas att vi kommer hem också. Ja, ja. Fick till en bra vecka fast jag var tvungen att ta en vilodag på torsdagen och fredag. Jag var riktigt slut faktiskt i skallen och i kroppen. Mycket i sociala också som gör att jag blev trött. Min pappa gick bort för ett par veckor sedan, jag har inte sagt det. Men jag tycker inte att det är så jättenödvändigt i de här vloggarna. Men så är det i alla fall. Ja. Ja, men nu är jag på väg. Det är en schysst gammal cykel faktiskt. Han behöver byta växlarna. Ja. För de här, ja. Ah, de är, men vill han fortfarande ha brin? Nej, han vill ha vanliga. Ja. Så, men bak är det ju en GX såg jag. Ja. Men då finns det ju och fram, med och fram var det ju XT. Ja, så att, så det, annars så tror jag kände jag på bromsarna. De verkar ju funka. Så att,
Man får en liten check, ja, den där kändes ju lite seg. Ja, precis, en genomgång på det. Ja, vi nog lite luftig. Ja, och sen sätta på ett par pedaler tror jag. Eller vanliga alltså? Alternativ så här tryck. Han ska ju ha cyklat till och från jobbet. Okej, okay, så han ska inte köra med SPD-systemet. Ja, men, och så måste vi prata om min lilla röda. Vadå body? Ja, men du skulle ju prata med Uffe om du kunde bygga. Jag har hjul. Ja, men ja, det går ju såklart. Det är så klart att det går att bygga hjul. Vi skulle ju veta om vi skulle göra en som 12 eller om vi ska göra en... Ja, just det. Ja, det ligger på mig alltså. Ja. Jag bara väntar på att du skulle komma in och säga att ja, men det går att lösa. Så att, ja, så att inte jag tar hem en 12-delar så kan du inte få på den kassetten på de hjulen. Ja, lite bakslag på min monstercross. Men nu ligger det på mig då att kolla hjul och nu ska Anders gå in och kolla om det blir GRX eller om det blir SRAM på den. Men det blir 12 delat i alla fall. Får se om det blir elektroniskt eller om det blir manuellt. Jag får se. Jag tror att egentligen spelar det ingen roll. Jag tycker elektroniskt är ju ganska schysst faktiskt. Men ibland så känner jag att det finns en viss fördröjning på växlarna som är lite enerverande för mig tycker jag. Jag tycker när man kör med wire så blir den mera direkt. Vad har ni för åsikter om den? Och vad har ni för upplevelser helt enkelt? Ja. Nej, nu åker vi hem och så börjar vi jobba.